Det var under årets speedweekend on ice I Sverige at vi kom over denne sinnssyke farkosten. Dette nøyaktig det ser ut som. En heimelaget snøskuter drevet av en jetmotor. Heimebygd jetmotor? Ja. Hvordan begynner du å bygge en heimebygd jetmotor? Ja, man måste börja med å ha en ritning, räkna ut formen på hur den ska se ut. Ja. Det här är en så kallad pulsjetmotor, en väldigt enkel sån jetmotor egentligen. Vad yter den sån rent i hästkrafter, vet du det? Ja, man räknar inte hästkrafter, man räknar dragkraft I kilo. Vi har ungefär 170-180 kilo dragkraft. Vad vill du säga I pasta? Vad räknar du med för det här? Det vet vi inte. Ja, jag har väl en gissning, men den håller jag för mig själv. Än så länge. När teamet är klart till start sätter de igång en flyalarmaktig sirene. Men lyden som strax ska komma är det ingenting som kan förbereda oss på. Ut I byxorna så ger vi Svarthålet Racing en stor varm applåd.